Hej, nu är september till ända. 21 till 23 september var jag på distriktskonferens i Molde i Norge. Det var distrikt 2305 och Västra Rotaryklubb som arrangerade konferensen. De hade svårt med utrymmen så att de fick lägga själva konferensen i Molde. Det var lite speciellt för mig därför att deras distriktsguvernör, liksom jag själv, var den första i klubbens historia. Distrikt 2305 är lite speciellt av en annan anledning också. Det rymmer nämligen en svensk rotarklubb, Eda Rotaryklubb uppe i Värmland, i sitt område. Geografiskt är distrikt 2305 inte så mycket större än vårt eget. Men med hänsyn till Norges geografi och vägnät så krävs det flygresor för guvernören där att besöka flera av sina klubbar. Själva konferensen var rätt lik vår egen. Den första dagen ägnades mest åt temat Gagne andre, det vill säga en översättning av Service Above Self. En av föreläsarna var tidigare statsminister Kjell Magne Bondevik. Han stod för en betraktelse om förändringar i världen, men också en liten resumé över människor han träffat och som han hade lärt sig saker av. Några av dem som han berättade om var Lech Walesa och Kofi Annan. Ett klart tankeväckande och längre inslag stod redaktionsledare Jan Sparkelund. Han presenterades som nestor i relationsutveckling för. Han avfärdade allt vad målstyrning händer och pratade om relationskompetens. Med det menade han inte bara social kompetens utan något utöver det. Han menade att den relationskompetensen var väl ägnad att leda organisationer och att främja samarbete inom organisationer. Det var lite att fundera över. Konferensens dag 2 innehöll ett respektive eller medföljarprogram. Här fick man följa med ut och titta på ett skeppsvarv. Iklädda skyddshjälm, skyddsskor, fick deltagarna se hur ett modernt kryssningsfartyg ägnat att besöka ishavet var utrustat och byggdes. Dessutom innehöll dagen naturligtvis årsmötet för det norska distriktet och en AG-träff med presidenterna. Jag vet inte om den som ledde årsmötet ledde det på traditionellt norskt vis, men tvivelsutan var det ett väldigt effektivt sätt att leda ett årsmöte. Ett av mina och distriktets främsta mål är medlemsutveckling. Allra främst är det att stoppa den minskning av antalet medlemmar som vi har upplevt under en lång rad år. Hur vi gör det är en särskild fråga som jag har haft anledning att diskutera med de klubbar jag besökt under året. Men värnandet om befintliga medlemmar får ju inte utesluta att vi måste rekrytera nya. Och då kommer vi till en fråga som har varit uppe flera gånger vid mina besök, nämligen hur tar vi hand om våra gäster? Jag har som DG besökt drygt 30 klubbar i distriktet. När man som jag får förmånen att besöka olika klubbar som gäst, föreläsare och med hustrun som medföljande är det omöjligt att undgå och se hur olika omhändertagande av gäster sker. Ett oerhört viktigt tillfälle till rekrytering är det här, som vi inte får missa när vi har gäster vid klubbmöten. Det må gälla gäster vid öppna möten, av medlemmarna införda gäster eller föreläsare. Det är människor som i något avseende har visat intresse för Rotary och som således har en mer öppen inställning till Rotary. Att möta gäster kan vara allt ifrån hur man möter dem vid entrén, hur medlemmarna presenterar sig, om de nu presenterar sig för gästerna, och hur man är placerad vid bord, hur man guidas runt i logistiken kring måltiden, eller hur man presenteras för klubben. Det handlar om ganska små saker, som att man uppfattar gästens namn rätt. Det handlar om att någon eller några i klubben presenterar sig och intresserar sig för gästen. Inte bara presidenten, inte bara den som har tagit med gästen. Det handlar om att man gör reklam
för Rotary och för klubben. Här finns ett förbättringsområde i klubban att arbeta med. Varje klubb är naturligtvis självständig att behandla sina gäster som den vill. Jag tror att vi riskerar att missa utmärkta tillfällen att rekrytera medlemmar om vi inte lägger manken till i vår hantering av våra gäster. Både vid deras besök i klubben och vid uppföljningen av de här besöken. Att vi följer upp, att vi bjuder in gästen till kommande klubbesök. På sikt för att rekrytera nya medlemmar. Världspoliodagen infaller som bekant den 24 oktober. Om den får vi konkurrera med FN-dagen om allas uppmärksamhet. Runt om i världen och i flera klubbar i distriktet så sker insatser i samband med den här dagen. End Polio Now, Eradict Polio Now, Polio Plus. I samband med distriktskonferensen uppmärksammar vi den genom att ge en välgörenhetskonsert i Landskyrkan i Askersund. Hur gör din klubb? Hur gör du för att uppmärksamma Världspoliodagen? Skicka gärna en liten meddelande till mig och berätta. Och du, täpp till tappet. Vi jobbar nu för att inte tappa fler medlemmar än nödvändigt. Vi är per den sista september 1614 medlemmar i distriktet. Det är 6 färre än när Rotary-året började. Det är en bra start, men vi måste hjälpa oss åt att vända trenden. Grattis till er alla klubbar som går emot strömmen. Bibehåll ett medlemsantal eller ökat. Och ni andra, hjälp oss nu att täppa till tappet. Och du, vi ses på distriktskonferensen i Askersund 27-28 oktober.